Liberalsyn på det här med rökning och olika saker. Och en väldigt liberal syn på skeljud. Stor fötter. Ja. Dolf Lundgren, Dolf van der Wall, inte att bli med Dolf Lundgren, befinner sig just nu mitt i pipen. Han är kvar för sitt namn som är kanske det manligaste namnet som någonsin har hänt världshistoriens språk. Han har en färdklapp. Oh. Oj, oj, spinning rap. Ja. Oh. Ah, det är bra, det är bra. Det är bra, det är bra. Dolf van der Wall.